Tjena Tubben. Detta är... Vad fan ska jag förklara? Jag fick upp i mitt flöde när jag satt och slöade i soffan en rekommendation från YouTube på en film som jag tittade på, och baserat på den informationen som var i den filmen, kanalen heter Veteranens Värde Vara, och killen där förklarar att viskofläkten är inte bra och bla bla bla, och att den förbrukar så mycket mer soppa med den och så vidare och så vidare. Och hans förklaring på hur den här viskofläkten funkar, jag tyckte det var helt felaktigt. Därav så vill jag lägga upp en rättelse på det, och inte för att mopsa mig, inte för att jag ska skapa någon diskussion och ovänner, utan än en gång, jag tycker att informationen, om den nu ska vara ute, så ska den vara rätt. Och därav så ska jag försöka förklara. Och jag hoppas att jag inte skapar någon sån här jätteovänskap igen på YouTube som jag gjorde med kebabbilen. Så, viskofläkt. Jag skrev lite med honom också fram och tillbaka, och han säger att hans är ju då den hylar eller den låter hela tiden. Då är ju hans viskofläkt fel, alltså den är sönder. Då går vi. Hur funkar det? Jo, det är så här. Du har ju silikonolja i navet på viskofläkten. Det är när du plockar väck de här fyra bultarna som håller dem mot vattenpumpen. Tar du väck hela fläkten, så har du ju ett par bultar som håller själva plastfläktdelen mot navet. Det navet i sig består av två halvor. De två halvorna innanför det, så är det ungefär en sån rund behållare som ska innehålla silikonolja. Den silikonoljan är pissdyr att köpa, om man nu kan köpa det hos Volvo. Men den finns hos hobbybutiker, för de använder exakt samma sorts silikonolja till stötdämparna på radiostödda bilar. Så, den oljan, silikonoljan som du köper hos radiostödda eller RC-butiker, den ska ha beteckningen 5000 CPS. Det är en viskositetsindikator. Alltså det finns allt från 100 upp till 10 000 i den här tjockleken. 5000 CPS är ungefär som flytande honung, kan man säga. Har du rätt mängd olja i den här viskokopplingen, så är det så här, när du startar bilen kall, då ylar den. Då är det den här höfläkten, det här klassiska som man hör milavis när den gammal 240 eller 740 eller 940 kommer med viskofläkt. Dock vad som händer är att när du har startat upp den, så den oljan, när bilen har stått still, den oljan som är i behållaren i centrumet, den rinner ju ner, givetvis. Gravitationen tar ju sitt där. När den ligger i botten av viskofläkten, då ylar den på grund av att konstruktionen är ju gjort så att när den snurrar, så centrifugalkraften ser till att oljan som är ute i kanterna pressas tillbaks i behållarens centrum. Då släpper kopplingen. Så, du startar bilen kall, den ylar ett par sekunder, en halv minut. Sen ska den tystna, och du ska nästan kunna se för blotta ögat som den avtar i varvtal. Har du en rätt viskofläkt och den funkar som det ska, då kan du i stort sett stoppa in handen och plocka fläkt, alltså hålla fläkten, trots motorn snurra. Jag rekommenderar inte att ni gör det. Jag gör det för att jag vet om att min funkar som det ska. Sen har jag de här jävla elefantnävarna, så den fläkten skadar inte mig på något sätt. Det är snarare bladet som går av i så fall. Så, men om den oljan, den mattas ur, den bränns, alternativa läcker ut vid axeln, den blir lite geggig där. När den oljans mängd försvinner, då låser sig kopplingen. Och då har du det fenomenet att den ylar hela tiden. Alltså den här höfläktsljuden avtar inte. I det fallet, när den inte avtar, då håller jag med om att den är konstant i grepp. Då förbrukar den ju mycket mer soppa, själva bilen, när du kör givetvis. Och jag vill minnas det att någon gång på 90-talet så gjordes till och med en test angående den här höfläkten. Och när du bänkar en motor, 116 hästars motor i, alltså bänkning, så tar den ungefär 3 hästar på vevaxeln när den är sönder och i konstant drift. När, å andra sidan, när den släpper och fungerar som den ska, i det ögonblicket när den har släppt, då är den ju alltså helt obelastad. Den bara snurrar med av
någonting, alltså lite friktion ju, som skapas inne i den här viskon. Då tar den alltså noll netto, noll förbrukning. Påverkar inte motorns. Sen, när motorn blir överhettad, när du kör med bilen, då har den en bimetallsfjäder i framändan mot kylaren. Och när den bimetallsfjädern påverkas av för hög temperatur, då öppnar den expanderar och då drar den med sig i centrumet en liten ventil. När den ventilen öppnar, då släpper den oljan ut från centrumet av viskot ut i kanterna. Och då greppar kopplingen igen. Då börjar den yla igen tills den kyler ner motorn, tills temperaturen från kylaren mot fläkten har sjunkit. När den har sjunkit, då krymper den här viskofjädern igen. Stänger ventilen. Processen återgår. Den all olja som är ute i kanterna kommer tillbaks ner till centrumet i mitten. Och då börjar den glida igen, alltså så kallat släpper kopplingen. Så, nu har vi pratat om detta. Nu ska jag visa er i verkligheten hur det fungerar. Så. Här är en nyförvärv. Igen, ja jag vet. Men inga kommentarer. Nu startar vi den. Observera förvisso att tomgångsmotorn är sönder på den här. Så ibland så får den för sig att pendla och yla och bete sig och ha sig med tomgången. Men lyssna nu hur fläkten ylar kallstart och hur den sen avtar och hur den nästan i stort sett stannar upp. Och då är ju viskofläkten eller viskokopplingen fungerande som det är tänkt från fabrik. Det här ylandet. Där försvann den. Det är ungefär den stunden det ska ta. Och nu kan man nästan se hur mycket långsammare den snurrar ju. Oh. Då kan man göra så här i stort sett. Så, in med fingret, stoppa fläkten. Den har alltså ingen som helst belastning där. Jag kan till och med snurra den baklänges. Där hänger den på igen. Och i detta fallet, som jag sa innan, tills den blir varm nog i bimetallsfjädern där fram, så gör den ingenting. Den kan lika gärna, alltså den skapar ingen belastning. Det kvittar hur mycket jag varvar motorn. Den gör ingenting där. Ja. Ja, och nu dog den. Ja, det är tomgångsmotorn än en gång. Men nu fattar ni på ett ungefär vad jag menar och hur den ska funka. Bra, tack för mig. Hej.